Father, during the Mass, spoke about Louis and Zélie Martin. Fader Josef talade om hennes föräldrar, Louis och Zélie Martin, i sin predikan idag. Based on the Gospel of the wedding at Cana. Det var grundat på evangeliet om bröllopet i Kana. So I'm not going to speak to you about Louis and Zélie Martin this evening. Jag ska inte tala med er om något annat än om Therese och hennes föräldrar. I would like more to speak to you about Saint Teresa of the Child Jesus. Jag vill prata mer om Teresa, om barnet, heliga Teresa av Jesus barnet. But I just would like to clarify something about Louis and Zélie Martin. Jag vill bara göra en sak klar för oss alla, och det gäller relationen mellan Therese och föräldrarna Louis och Zélie. If Louis and Zélie Martin had been canonized, it is not because of Saint Teresa of the Child Jesus. Ja, just det. Om Louis och Zélie hade blivit kanoniserade, och det blev de ju, så var det inte på grund av att de var föräldrar till Therese, utan därför att de var gifta och föräldrar till många barn. It is a way around. If Therese had been canonized, it is because of her parents. Hon har blivit, naturligtvis kan man dra den slutsatsen att lilla Therese har blivit kanoniserad på grund och tack vare sina heliga föräldrar. You know that Louis and Zélie Martin, they had 9 children. Ni vet att de hade 9 barn i familjen Martin. Out of 9 children, 4 died. Av dessa 9 dog 4. And Therese was the last one. Och Teresa var den sista som överlevde. And 4 years later, her mother died. Och 4 år senare dog hennes mor. Meaning to say, when Therese was born, her parents were already holy. När hon föddes så var alltså, kan vi säga i den namnet vi vet nu, att hennes föräldrar redan var heliga. Får jag bara göra en short pause? Kan vi försöka att vara oerhört tysta igen, så vi var för en liten stund sedan. And it's important, this education, Christian education, that Therese received from her holy parents. Den kristna uppfostran som Therese fick av sina föräldrar är naturligtvis oerhört viktigt för att förstå hennes helighet. She said about her parents, hon sa om sina föräldrar: "The good God has given me a father and a mother more worthy of heaven than earth." Hon sa så här att den gode Guden har gett dem föräldrar som är mer värdiga himlen än jorden. You know, what the parents, Therese's parents gave to her is beautiful. Allt som föräldrarna har gett Therese är vackert. First of all, they taught her to pray. Först kom bönen som hon lärde dem. And also, som de lärde henne, som föräldrarna lärde henne. And also, they put in her heart this desire to go to heaven. Det är också viktigt att föräldrarna la det här längtan till himlen i deras hjärta och även i de andra barnens hjärta. But you know that there are different ways to go to heaven. Som ni vet så finns det många olika vägar att komma till himlen. To climb the stairs of holiness is not easy. Att klättra upp för stegen till helighet är inte lätt. Den är en brant och en svår stege. And Therese knew that she was a weak person. Och Therese visste att hon var som människa svag. She wanted to be a saint like John of Arc. Hon försökte att vara en helgon som Jeanne d'Arc. Do you know 1400-talet? Do you know Joan of Arc, Jeanne d'Arc? Känner ni till heliga Jeanne d'Arc? She was a warrior. Hon var helinna. And she was also very pure, Joan of Arc. Hon var också en mycket ren person, renhet i sin själ. So when she was a teenager, Teresa of Child Jesus was admiring Joan of Arc. Som tonåring beundrade Therese Jeanne d'Arc väldigt mycket.
But at the same time, like any teenager, she knew that she's a weak person. Som alla tonåringar så förstod de och insåg också att hon själv inte var mogen och att hon hade sina svagheter. And in her diary, because it is a diary, story of a soul is a diary, she wrote that if she would not have been a nun at 15 years old, she might have been like Mary Magdalene. Ja, hon säger i dagboken det som blev en själshistoria att om hon inte hade blivit nunna så hade hon blivit som Maria Magdalena. Du vet hennes historia från evangeliet. So you see, she wanted to look like Joan of Arc, Så hon såg å ena sidan mot Jeanne d'Arc, det stora franska nationalhelgonet. but deep down she knew that if she would not have been a nun at 15 years old, she could have been like Mary Magdalene. Så hon insåg att i djupet av sitt hjärta så insåg hon tidigt att hon skulle få det livsödet som Maria Magdalena fick om hon inte hade inträtt i klostret som nunna. And so she was aware that she could not climb the stairs of holiness like her parents, like the saints. Så hon insåg att hon inte skulle kunna nå heligheten på de här stegen, mötsamma stegen upp för berget, upp för trappan, steg för steg som hennes föräldrar hade gjort. Det kunde inte vara hennes väg. And so she was looking for a little way. Och därför så sökte hon efter en liten väg. A little way to heaven, very short and direct and entirely new way. En liten väg till himlen, en kort väg till himlen och en alldeles ny väg till himlen hade hon tänkt och funnit. Maybe you know that when she was 14 years old, she went to Rome to receive the permission from the Pope to enter at 15 years old in religious life. Ni kanske har hört talas om detta att Therese med sina föräldrar, inte när hon var 15, men hon åkte med pappan, tror jag det var, och hon syster till Rom när hon var 15 år. Fick i önskan att be påven att göra ett undantag så att hon som 15-åring skulle kunna inträda i det kontemplativa klostret karmeliterna i Etiopien. But the Pope said no. Påven sa, nej det går inte, du måste lyssna på din biskop. The Pope said, go back in your place and obey to your spiritual director. Just det, påven sa till henne med vänlighet, åk hem igen och tala med din andligledare, det var närmast biskopen, och fråga honom om råd. But this pilgrimage had been a grace for the churches. Could you say that again, please? Could you say that again? Yes, sorry. The last one. Yeah. This pilgrimage had been a grace for Teresa of the churches. Ja, den här pilgrimsfärden till Rom gav henne ändå nåden att bli Teresa av Jesus barnet. You know that from Coutances, her place, living place, diocese, to Rome, she had to cross by Paris. Ja, för att komma från sin hemstad, alltså ner till Rom, måste hon passera Paris. And in Paris, she went to an hotel. Hon kom till ett hotell i Paris på vägen till Rom. It was the first time for her to go in an hotel. Det var första gången hon var på ett hotell. And maybe the last time. Och det var den sista gången också. And in the hotel, she saw an elevator. Just det. I det här hotellet, som var inte modern för sin tid, så såg hon någonting som var nytt, nämligen en hiss. En hiss fanns i hotellet. And this experience to go inside an elevator had been very, very amazing for her.
Ja, den här upplevelsen för henne att komma in i en hiss och åka upp i den var en stor upplevelse för henne. And later on, she will use this image of elevator to explain what does it mean for her to be a saint, not climbing the stairs of holiness step by step, but entering into a new experience of spiritual life. Vi kan alltså se här hur hon med den här upplevelsen av att färdas uppåt med en hiss och inte gå i de tunga, svåra trapporna, att hon hade funnit en ny modell för ett liv som leder till helighet. Och det var denna hiss på hotellet som så att säga blev en symbol som följde henne i hennes utveckling av den lilla vägen. So I would like to explain to you a little bit what I understood about the elevator. Jag ska försöka förklara hur jag har uppfattat den här förklaringen av hissen som går från våning till våning ganska snabbt. Why an elevator is useful? Varför är det så praktiskt med en hiss? The elevator, the advantage of the elevator comes to you where you are. Ja, det första är att det är praktiskt och lätt därför att hissen kommer till dig där du är. Du trycker på en knapp och den kommer till den nivå där du är. If you are at the ground floor, the elevator is going to pick you up at the ground floor. Är man på första våningen så kommer hissen dit och öppnar sina dörrar och tar emot dig på den nivån. If you are at the first floor, the elevator will come to pick you up at the first floor. Om du är på första våningen så stannar hissen där och öppnar sina dörrar för dig på den våningen. If you are at the ground floor, the elevator will pick you up at the ground floor. Ja, alltså början är på markplanet, första planet där hissen stannar och öppnar sig. And that's very meaningful for Therese. For Therese, the elevator, it is Jesus himself. Ja, det har stor betydelse för henne, därför för henne är hissen Jesus. She said that it is the arms of Jesus. Hon sa att hissen, det är Jesus armar. The arms of Jesus on the cross. Jesus armar på korset. But not only the crucified Jesus. Men inte bara den korsfäste Jesus. For Therese, it is first of all the risen Jesus. Could you say that again, please? Say it again. The risen Jesus. Jesus resurrected. Aha, och the risen. Nej, alltså hissen är framför allt den uppståndne Kristus. Inte bara den korsfäste utan den uppståndne. You know, when we receive the Holy Communion, we receive Jesus on the cross, but also, and first of all, Jesus resurrected. Ja, vi tänker ju så i vår tro när vi tar emot Herren i den heliga kommunionen, att vi tar emot honom som korsfäst, men också som uppstånden. So the elevator, it is Jesus hugging you. Ja, hissen är alltså Jesus som håller personen i sina armar. So if you are at the first floor, Jesus will come to you at the first floor. På första våningen i ditt liv så kommer han dit och hämtar dig där för att föra dig uppåt i sina armar. If you are at the ground floor, Jesus will come to you at the ground floor. Är du på första våningen, allra första våningen i ditt liv, kommer han dit. Han öppnar sitt hus och han tar dig i sina armar och för dig uppåt. If you are at the basement, Jesus will come to you at the basement. Till och med om du befinner dig under marknivå i källaren så kommer hissen också dit och säger att Jesus hämtar dig också när du är under den första våningen. Though it was funny because in Stockholm, when Therese arrived in Stockholm, Therese started to be at the basement. Ja, alltså i Stockholm var det så på hotellet att hissens första
källaren, bottenvåning, under bottenvåning. You know, meaning to say, if you are already a saint, Jesus will come to you as, you know, to welcome you as a saint. Och Teresa menar det alltså att om du vill bli helgon, så får du ha förtroende för att han kommer att hjälpa dig på den nivån där du befinner dig. But if you are a sinner, if you are at the basement in the mud, Jesus will come to you at the basement in the mud. Ja, om du är i behov och du är i nöd och du har stora svårigheter, Jesus kommer också dit, naturligtvis, precis som hissen kommer ner i källarvåningen för att öppna sig där. As long as you call the elevator. Ja, villkoret är ju att man vill att hissen ska komma. Man måste trycka på knappen så att den kommer. And that's the most difficult because we are very proud persons. Ja, det är just det som kanske är vår svårighet, att vi är stolta. Vi trycker inte på knappen. And when we are in the mud, it's difficult to call Jesus. Och när vi är i nöd och besvärlighet, då tycker vi att det är svårt att ropa på honom och kalla på honom att han ska komma till oss. Okay, so the advantage of the elevator it is to pick you up where you are. Alltså hela meningen med tanken på hissen som Therese upplevde var att börja tillgängligheten på den nivå där man befinner sig och förtrösta på att Jesus bär en i sina armar upp till evigheten. As long as you call him. Så länge man bara ropar på honom, vet att han kommer, trycker på knappen, så kommer han. Now, when the elevator is there, När hissen är där, när den har kommit fram, the doors will be opened. dörrarna öppnas. At that moment you are free, whether you enter, whether you don't enter. Ja, just det. I det ögonblicket måste vi förstå att vi har friheten. But Vi if kan you, kunna gå in eller inte i hissen. but if you enter into the elevator after that, no more, you cannot go out anymore. Ja, det är konsekvensen förstås. Har man väl gått in i hissen och ropat på den, då stängs dörrarna när man är inne i hissen och kommer inte ut från den våningen. And pay attention, you cannot enter half in the elevator. Ja, se upp. Man kan inte heller komma till hälften in i hissen, halva kroppen utanför eller kläder utanför. Man måste komma med hela sin person. Meaning to say, when Jesus is coming to you because you call him, you are supposed to surrender to him, to give everything to him. Ja, har du bett Jesus att komma, har du bett hissen att stanna på din nivå, då måste du ge dig till honom helt och hållet, med hela din person. Allt du har måste du ge till honom. Now, when you enter into the elevator, the doors are closed. När du alltså har kommit in i själva hissen stängs dörrarna. Inside the elevator, you discover that the place is not big. När du kommer in i hissen upptäcker du att den är... The place is an elevator is not wide. Den är inte stor, det är en liten yta i hissen. Ja. It is an elevator, it is small. An elevator, it is small. Den är liten, ja. Yeah. And also in an elevator you discover that you're not alone. Och inte heller är man ensam i hissen. Det finns flera personer i hissen. You discover that in the elevator there are other persons with you. Man upptäcker i hissen att andra personer är där samtidigt. And you're supposed to share the place with others. Alltså, vi måste acceptera att dela utrymmet med de andra. And you have to accept that the people are not like you. Och man måste dessutom gå med på att de andra personerna i hissen inte är precis som du. De är annorlunda, de är inte som du. And you know the smell in an elevator is not Det kanske inte always good. Det kanske inte alltid är så fin doft i hissen heller. Det vet alla som har åkt hiss. It's not always perfume. Det är inte alltid parfym, utan det kan vara andra dofter också. You know, the elevator is not only Jesus.
Once again, please. You know, the elevator, it is not only Jesus. Hissen, alltså kom ihåg, det är inte bara Jesus själv. It is not only the arms of Jesus hugging you. Det är inte bara Jesu armar som omfamnar dig. The elevator, it is also the church. Hissen är också kyrkan. For you, the elevator, it is this church. Ja, det är den här kyrkan som är din hiss. It is your parish. Det är din församling. When you enter into this church, you are in the elevator. När du kommer in i den här kyrkan, i den här församlingen, bland alla andra, då är du i hissen. You welcome Jesus in the Eucharist. Du välkomnar Herren i eukaristin. Jesus in the Eucharist is going to hug you. Jesus kommer att omfatta dig i eukaristin. As you are. Sådan du är. But Jesus gives you brothers and sisters. Men han ger dig bröder och systrar. He wants you to share the place. Han vill att du ska dela utrymmet med honom. And he's expecting you not to judge your brothers and sisters. Han väntar sig inte att du åsidosätter dina bröder och systrar. Okay. Now the elevator is going to move. Så sätter sig hissen i rörelse. Okay, let us say that you would like to go to third floor. Anta att din önskan är att komma till tredje våningen. You know that Teresa of Avila, you know, she said that to be a saint, you have 7 levels. Han kommer ihåg kanske Teresa av Jesus av Avila, att hon menade att det fanns 7 boningar som själen skulle vandra igenom. 7 boningar, kanske 7 våningar med hissen. But you, because you're humble, you push the button third floor, okay? Ja, just det. Eftersom du ändå vill vara ödmjuk, visar dig ödmjuk, så trycker du inte på sjunde våningen utan du trycker i mitten, på tredje våningen. And you are at the base, at the ground floor. Let us say you are at the ground floor. Du Okay? är på bottenvåningen, men du trycker på tredje knappen för tredje våningen. And you are. It's strange because the elevator, instead of going up, is going down. Men du blir så förvånad därför att hissen går inte uppåt som du hade tänkt dig, utan den går ner istället till källaren. Did you make this experience? You push a button and it's, instead of going up, the elevator is going down. Did you make this experience? Eller är det någonting som ni har upplevt i livet, att ni har liksom satsat på någonting, ni har tryckt på en högre knapp, men istället har det gått neråt. And if you are in a hurry, it makes you upset. Ja, och man blir upprörd på något sätt och kanske bestört. Ja. Why the elevator is going up, down, up, down, up, down, up, down? Why? Man frågar sig, varför är det så att hissen går upp, men sen ner igen, upp och sen ner igen, ner och upp igen, flera gånger. Varför gör hissen det? Because Jesus wants to save everyone. Ja, skälet är att Jesus vill rädda alla. You were not the first one to push the button. Du var inte den första som tryckte på knappen. Others have been pushing before you. Och inte heller var du den som tryckte först på tredje knappen. And they are waiting for Jesus before you. Och de väntar på Jesus på andra våningar också. And you're supposed to wait that, you know, the last workers, you know, sinners may enter into the elevator. Ja, man måste alltså vinna tålamodet för att vänta på att andra ska komma med i hissen. The first will be last, the last will be first. Den första ska bli sist och den sista ska bli först, säger evangeliet. Okay, let us say that now the elevator is full. Nu kan vi anta att det är fullt i hissen, fullpackat. Many people in the elevator, like sardines, you know. Och trängs inne i hissen. Like this evening during the mass, you know, sardines. Som under mässan ikväll, vi fick trängas för att vara med om den heliga mässan. And the elevator is going up now. Up, okay. Nu går hissen uppåt. So you are at the
ground floor and elevator, you wanted him to go to third floor. Och nu vill du från markplanet komma upp till den tredje våningen med hissens hjälp. Now, first floor, the elevator is going to stop and the doors are going to be opened. På första våningen, ja, den stannar och dörrarna öppnas. And so, when the doors opens, När dörrarna öppnar sig, some people are going in and some people are going out. just det, en del kommer då att komma in på den våningen och andra går ut därifrån på hissen. You know, Jesus wants us to choose him freely. Ja, Jesus vill att vi ska förtrösta på honom, lita på honom i vår frihet som människor. At the end of the Gospel of John chapter 6, I slutet på Johannes evangeliet kapitel 6, after speaking about the Eucharist, instiftandet av eukaristin, Jesus said to his disciples, så då sa Jesus till sina lärjungar, do you want to leave? vill ni gå? So you see, Jesus gave their freedom to his apostles. Måste vi förstå att Jesus faktiskt gav dem friheten så att de skulle kunna ta ställning själva. So when you are in the elevator, when you are in the arms of Jesus, you are invited to renew your choice to stay with him. När du alltså gör den här resan i hissen och är på olika våningar så inbjuder Jesus dig att förnya ditt val av att färdas med honom. And this choice is so important. Det här valet, det fria valet är så viktigt och stort. Because Jesus had chosen you first. Därför att Jesus hade först valt dig innan du valde honom. And so the secret of holiness, Helighetens hemlighet är alltså, the secret of holiness for Teresa the Child Jesus, och hemligheten med helighet för Teresa Jesus barnen, it is to trust in Jesus. det är att lita på Jesus. But what is special to Teresa Men det som är speciellt för just Santa Therese, compared to other om man saints, jämför med andra stora helgon, it is that the surrendering to Jesus det är att den här överlåtelsen till Jesus is a consecration. är en heliggörande handling, en konsekration. But this consecration is not because she was a nun. Men den här konsekrationen, den här heliga överlåtelsen, blev inte till därför att hon var nunna. This consecration comes from baptism. Den här överlåtelsen till Gud som en konsekration, en heliggörelse, kommer ur dopet. This consecration comes from the sacraments. Den här bekräftelsen av valet kommer från det sakramentala livet. For Louis and Zélie Martin, their holiness came from the sacrament of matrimony. För Céline och Louis Martin så kom heligheten ur det sakramentala livet, särskilt eukaristin och bikten. Everybody is called to holiness. Ja, alla är kallade till att bli heliga. Yesterday in Stockholm, Igår när jag var i Stockholm a woman came to me after my talk kom en kvinna fram till mig när jag hade talat så här, som jag gör med er. and she asked me a beautiful question. Hon ställde en så vacker fråga till mig. She asked me, Father, Hon frågade, Fader, can we be a saint kan vi bli helgon when we have mental disorder? när vi är mentalt störda, när vi har psykisk And ohälsa? I was almost crying. Jag började nästan gråta.
Because this question is so beautiful. Säg det igen, please. Because this question was so beautiful. Just därför att själva frågan var så oerhört vacker. You know, whether you are married or single, whether you are married or single, Vare sig man är gift eller ogift, whether you are a priest or a nun, vare sig man är präst eller nunna, whether you come from a broken family or a united family, vare sig man kommer från en familj som inte har hållit ihop eller en hel familj som lever vidare, whether you are Swedish or you come from another country, vare sig det är från Sverige eller något annat land, whether you are intelligent or you are not intelligent, vare sig man är mycket intelligent eller inte så intelligent, everybody is called for holiness. alla är kallade till helighet. But the point is to call the elevator. Men det viktiga är, det avgörande är att man kallar på hissen, trycker på knappen och vill åka med den. And when the elevator is there to enter, Och när den stannar och öppnar sina dörrar, då är det frågan för dig i frihet. Ska jag gå in eller inte? Det viktiga är att man går in i hissen. and never to quit the elevator. Och för aldrig lämna den igen. Amen.